Varje dag i december, en nytt spel och snippers julkalender. Jag mår inte så bra idag. Därför finns Asmongold för mig. Öppna dörren! Tomten, hej! Jag mår jättedåligt idag. Jag mår nästan lika dåligt som du är. Ja. Har du någon present till mig idag? Men herregud, det lilla sniffer sjuk idag. Ja. Ja, den 5 december har jag paket till dig här. Och jag hoppas att det kommer bli en väldigt fin present, sniffer. Även fast du inte mår så bra idag så... Det är lugnt, det är lugnt. Mm, här har du. Och krya på dig. Au! Aj, tomten. Åh, paket till Simon igen. You gotta be fucking kidding me. Ska spela Crisis 1. Grabbar. Vad fan har du gjort, tomten? Har du piratkopierat det här, eller? Han har gjort någonting med det, alltså. Okej, grabbar. Då spelar vi. Crisis 1. Dead, boss. Damn it! What the hell is going on out there? I don't know, but I don't think we're alone out here. What have you got? KPA? Negative, sir. We got 4 dead Koreans, but there's no way Aztec killed them. Something else took these guys out. Tore their bodies up bad. All right, pay your respects and move on. Rendezvous at the landing zone. What about Aztec, sir? We just gonna leave him hanging here? Negative. I'm gonna vaporize. Can't allow the Koreans to get their hands on that suit. Stand back. Damn it. I never get used to that. Adios, amigo. Sådär grabbar, tjena allihopa. Sniffer 94 är tillbaka och idag kör vi lite Crisis 1. Och alltså det är som jag sa i början av videon, alltså i början av lilla sketchen där, så alltså jag är lite sjuk idag, så jag anstränger mig så gott som möjligt att prata. Där är jäveln. Fuck you. Haha. Det som jag tänkte jag skulle snacka lite om Crisis, och det är det att vad fan är han? Låt, jag såg han verkligen inte. Jag trodde bara var han där. Men angående Crisis, har kört det här sen typ det släpptes faktiskt, för jag fick en gamingdator på den här tiden vid 2007 och det var typ det första spelet jag kunde skryta om att jag kunde köpa extra grafik. Man var ganska cool då faktiskt, för det här är ganska fucking avancerad grafik alltså. Så att det var det här och Modern Warfare 1 jag kunde köra väldigt mycket så här, och det var ganska kul liksom. Men jag tyckte Crysis var riktigt jävla roligt också. Nu för tiden tycker jag det är lite sådär liksom. Jag tycker inte om de nya Crysis särskilt mycket. Men ettan var jävligt rolig här. I alla fall tyckte jag. Det är jävligt vackert alltså. Shit. Det är typ smålaggar lite. Konstigt, det måste vara för jag spelar in här också sådär. Hur som helst, vi går ner och röjer lite.
Men som sagt, alltså det är väldigt vackert spel. Jävlar. Kom fram på mig. Fuck you. Fuck you, Dolphin. Shit, they called in reinforcements. Enemy units headed your way. Jag måste kunna döda han på något sätt. Jag tog han. Haha. Jag ska ju ta han också. Har jag någon... Ja, en AK. Sövde han också. Jag tror man söver dem sådär. Ja, han bara, die Dolphin. Man slåss med typ koreaner och shit. Så vi ska ju simma lite, se under vatten är. Ja, det är ju riktigt fint alltså. Jag gillar det i alla fall. Du, kom hit med dig. Alltså, vänta lite här nu. Maximum strength. Jag borde kunna hoppa upp. Varför kan jag hoppa upp? Okej, nu jävlar. Alltså, han sover på ratten och kör. Vad i helvete grabbar, ser ni det här? Han bara, fuck that shit. I'm out. Ska vi testa hoppa in i LMG när du testar peppra sönder han, för det vill jag göra. Men, F. Jag trycker för fan F, alltså. Nu jävlar. Hej då båt. Fan vad snabb den gick över detta då. Inte ens rimligt ju. Hoppa ut. Nu ska vi döda dem här också. För jag... Ja, nej fan. Hur fan kan han veta det? Herregud hur mycket folk det är. Gotcha. Gotcha too. Oh yeah, headshot bitch. Ja, 9, alltså en omladdning till. Fan, behöver verkligen. Ja, precis, jag behöver lite ammo känner jag. Jävlar. Alltså det här inspelningsprogrammet jag kör med just nu, det är verkligen inte min cup of tea just nu. Det är typ laggar när jag spelar in, och jag fattar inte varför. Alltså inspelningsprogrammet är så jävla unpredictable sometimes alltså. Ja, water battery! Du, vi gör så här grabbar, vi gör något... Ni gör någonting weird. Let's do this. Gas vi rätt in igen. Ja, det där var väldigt spektakulärt. Ja, herregud. Men det här duger väl. Så om ni har spelat Crysis någon gång, liksom, tyckte ni det var kul back in the days? Eller tycker ni fortfarande det är kul? Diggar ni serien så långt som den är nu? Liksom, den är ju, de har typ gjort 4 spel. Ur en expansion till det här, 1, 2, 3 också. Liksom. Så det är ganska många spel. Så att det är gärna att kommentera det ifall ni liksom, känner igen Crysis. Ni vet vad det är liksom. Alltså, jävla discombat-system, alltså jag bara, jag ska knuffa dig! Det är inte så att det ser ut som jag slår honom särskilt hårt. Att vi ska ha lite kul med han, vi slutar med han. Men vänta, jag har ju maximum... Jag hade för fan maximum strength! Man ska kunna slå dem åt helvete långt bort då. Jaha, det är så. Ah, man slår dem med knytnävarna, fan också. Ah, ja. Ha det så gott grabbar, vi hörs i min nästa video. Hej då.